Så det var det sjukaste. Alltså jag har aldrig sett så här mycket snö på så kort tid. Det är helt galet med snö. Oj, oj, oj. Alltså, kolla på. Vad kan det ha snöat? Det här är ju alltså 30, 40, 50 decimeter på bara över natten. Det är helt galet. Jag får inte ens med mig någon hund ut. Juni, du älskar ju snön. Gumman. Men gud. Ja, nu får jag gå in. Var det mycket snö? Alltså, kolla fönstret. Det är verkligen jättemycket snö. Okej, det här är en stor dag för mig. Jag tänkte att jag skulle rensa i den här lådan. Ja, nej men jag behöver verkligen rensa i den här lådan och jag har inte gjort det på... Eller jag behöver rensa i hela det här skåpet. Men jag ska börja med den här lådan. Jag har i princip inte gjort det sen vi ställde in det här för kanske 2,5 år sedan eller något sånt där. Det har liksom blivit i och med att jag bara har varit så dålig hela tiden så blir det bara... oordning och liksom nedkastat i lådor och sådär och det, alltså jag hatar det. Jag hatar det. I hate it. Så ja, så här några år senare nu då så tänkte jag göra i ordning här i lådan. Jag börjar med en låda som sagt. Jag sitter på en mjuk pall. Jag har jättemycket nudlar här av någon anledning. Och det här är några fish strips. Vi har väldigt mycket japansk mat. Japanska matvaror. Men jag vill ha te här framförallt. För vi äter inte nudlar. Vi äter långt ifrån nudlar varje dag. Så det finns ingen anledning att ha dem här högst upp. Det är ju mycket bättre att ha te som man använder varje dag. Alltså va? Bland nudlarna. Okej. Okay. Ja. Har ni testat tempura grönsaker? Alltså tips. Testa att fritera olika grönsaker i tempura. Bönor och alltså typ haricots och kål och såna här saker. Testa det. Det är så gott.
Det här är bonitoflingor. Det kommer från japanska katsuobushi. Det är alltså en rökt och torkad tonfisk som räknas som världens hårdaste mat. Lite kul. Och väldigt god. Det är den här också, just det som, har ni sett det någon gång att man strösslar på maträtter så här, så ser det lite levande ut. Och det är de här. De är ju såklart inte levande, men de är så otroligt, otroligt tunna. Och så reagerar de med värmen på maten. Så de dansar så här i... ja. Vi ser vad det är i nästa låda då. Alltså det här är ju så himla kul. Jag måste få visa. Det här är en... Det är alltså en... gyoza, en japansk dumpling. Det är ju så mycket en kinesisk dumpling som helst, men ja, den är lite mindre och man brukar steka dem så här. På många matställen så sätter man plastmat på display där man visar vad man serverar för någonting, vad som finns i restaurangen. Alltså sån här plastmat är jättestort. Det ser man överallt där i Japan. Jag pratar ju som om att jag har varit i Japan. Det har inte jag. Det är min son som åker till Japan. Han är på väg dit nu för fjärde gången faktiskt. Och jag älskar gyoza. Han har lärt mig att äta den här maträtten. Och den är så, så god. Så han var så god. Nu senast köpte han en sån här... plastdumpling till mig. Så himla roligt. Jag måste faktiskt sätta upp den här. Nori. Poki. Det här är sån här man ska strö på ris. Förr i världen så... det här är en jättevanlig grej. För då man inte hade råd att äta något kött eller någonting. Ja, något fisk eller sådär till... maten, så använder man såna här kryddor för att smaksätta riset. Det är en sån här fattigmans grej från Japan. Brukar ni ha gräsgelé i era lådor och skafferier? Kanske jag får plats med lite nudlar här då. Det här är en clam soup. Kolla, det är liksom, jag vet inte om man ser, men det är liksom såna här clams där i. Vad heter det på? Vad heter clams? Ja, men ni fattar. Det här är ju såna här snabbnudlar som de är lite dyrare än såna här vanliga nudlar. Än såna här, men det är fortfarande billig mat. Och det här är tonkotsu till exempel. Det är den här kända fläskbuljongen. Och jag tror att de flesta här är tonkotsu. Smak på. Och de här är jätteroliga och det är ju stor, stor skillnad mot de här vanliga snabbnudlarna som man hittar på ICA. De finns att köpa på. Jag har förresten gjort en video om den. Om du kollar, om du scrollar ner lite grann här i mina videor så hittar du dem. Då berättar jag om de här. De är faktiskt väldigt goda. Spännande erfarenhet.
Så där. Då har vi te i den här lådan. Jag får kanske fylla ut med lite kaffe här, tror jag. Och nudlar i den. Det är himla skönt att få lite ordning. Men framförallt att jag orkade städa. Alltså, jag tror... Ja, ni kanske några där ute som fattar vilken seger det är. Men alltså, det är så... monumental seger för mig. Så heja mig för bävlen. Alltså, fy in i bängen var det när jag är där ute. Jag tror att jag måste gå ut och kolla hur det ser ut där ute. Jag var tvungen att plömsa mig förbi och se hur det ser ut. Alltså, hjälp! Hela, alltså, huset är nästan begravt i snö. Det är för sjuka mängder. Och så ska det rasa från taket också. Det kommer ju inte att se in. Alltså, kolla här. Det här är bara det som har kommit på några timmar från när jag filmade senast. Och mitt äppelträd, alltså. Lägg av. Eller så gråter man och skvätt. Ja. Men hej! Hej! Gick du att köra in? Ja. Ta fart så. Ja, det fick du ju göra i morse. Det är så mycket snö. Ja. Det är sjukt. Ja, det är faktiskt väldigt galet. Men det är tyst. Ja, det är väldigt tyst. Ja, ska vi... Jag måste gå ut i händerna. Ja, ska vi fortsätta renovera sen? Ja. Eller skotta snö kanske. Ja, men det får traktorn göra. Där kom man för andra gången idag. Jaha, ska vi fortsätta slipa? Slipa. Det blir kul. Det blir kul. Ja. Dammigt. Ja, det blir dammigt. Ja, vi ses i nästa vlogg. Ja. Hej då! Hej då!